Mamas nessa. Né? Så får hon ut, hörru. Så de där två stolarna och de kan sitta där. Jag kan ställa mig vid den svarta tavlan. Varsågod. Du får ett elprov här, Peter. 8 minuter så ska jag. 8 minuter så ska jag beskriva. Det har varit med om förr. Ja, nej. Korthet. Jag jobbar som läkare och har egentligen det perspektivet att jag vill lösa vissa informationsproblem i vården. Vi ser det som så att landstingen och offentlig sektor är den största arbetsgivaren med 300 000. Tjänst och det finns jättestora utbildningsbehov. Jag kan bara ta som exempel en visning som jag gjorde idag av en undersköterska som hade under 30 års yrkesverksamhet och 20 dagars vidareutbildning. Och där tror jag att det finns väldigt mycket att göra för att öka kvaliteten i vården. Hon blev funderad lite grann efter det där hon gjorde under samma ställe. Men hur som helst, jag tror att det är för dyrt att skicka alla människor på kurs alltid. Vi måste ha en distribuerad och en decentraliserad vidareutbildning på plats som är färsk och uppdaterad. Och då måste man hitta enkla och billiga system som fungerar. Det vi intresserar oss för det är då japansk-amerikansk teknik och det baseras på den här CD-skivan.
Spring egentligen ett underverk. Det är egentligen världens mest högteknologiska, eller mest spridda högteknologiska produkt. Det är något som görs per år i världen. De flesta sådana här musikskivor. Så kan gissa en miljard. En miljard, alltså det är ju nästan, om man tänker på mänskligheten, hur många det finns, 6 miljarder på jorden, så görs det en miljard. Och på en sån här skiva så ryms det 1 ton med skriven information. Eller 1 ton. Det ryms alltså lika mycket skriven information som man läser på ett liv normalt. Men det är väldigt främmande för oss att ta in det. Det kostar 10 kronor att läsa en sån. Det här är alltså en industri som då är en konsumentprodukt. Det är alltså sådana här spelare. Man, det här är en CD-spelare. Man, jag vet inte om ni har en sån här hemma. Man kan alltså sätta igång en sån här och spela musik då. Det nya här, spela jazz för att man lyssnar i en jazzfantast. Det här är Louis Armstrong. Man köper det här i affärerna för 130 kronor. Så här låter det i många hem då. Det nya nu, det är det här att man har räknat ut att det går att koppla till en bild också. Det är inga större problem. Och genom att man kopplar till en bild till den här, då kan man alltså styra den här härifrån. Så kan jag alltså köra min CD-spelare med frontierna. Det innebär att jag kan också lägga på som typ text. Det är inga problem. Och inte nog med det. Vill vi ha lite information kanske om någon som sjunger? Ska vi få det? Hämta kortbordet kanske. Comfort and luxury often dull the creative urge. Cole Porter might have easily remained an amateur drawing composer. Instead, he chose to swim in the competitive sea of professional showbiz. Ja, 5 000 säger de med moms. Då var det plötsligt en informationsenhet i hemmen. Och jag tror ju att det här, japanerna kommer nu med sådana små bärbara. De visar upp. Man kan alltså tänka sig en liten tv inbyggd. För några tusen. Man räknar sådana här börsanalytiker och andra och säger att det här kommer kosta par tusen kronor. Det innebär alltså att vi har en skiva som kostar några 10 i framställningskostnader i stora serier. Vi har en spelare som kostar en 1 000 lapp. Och här kan vi ha en kurs på ett par dagar. Mm. Det här tror jag är ett medium för spridd distansutbildning. Vi jobbar då med det här som det kan säga tredje företaget i Sverige. Det finns alltså ingen produktion gjord kommersiellt i Sverige än. Men det kommer igång till hösten. Sen kommer också ni kunna lämna in era filmer. Det var ganska svårt att veta. Vanliga filmer och få det på foto. Jag kan se fotoledet. Ja, nej, de var det Sony var det märket. Jaha. Ja, Sony, det är Sony, Philips, Pioneer, Matos. Mm. Det här stora. Man säger att 85% av vad heter det, konsument elektronikmarknaden eller så att säga producenterna har. Satsa på det. Vi kan väl se lite grann på några kort. Vi får lite det är Haran, han sitter med i infrastrukturgruppen. Han kan ta lite turister. Jaha, var du med på nätet? Jajamän. Då kan vi väl ta ett... Vi har alltså, vilka typer av projekt söker vi? Landshövding här har turism också som... Ja, det är också min käpphäst. Ja, bra. Ta den gröna först. Då tar vi den gröna. Länsrådet är också inne på den linjen. Just. Även om han är mera industriinriktad. Då kan vi säga så här. Vi har ju försökt lansera det här som vad belgarna gör. I världsutställningen Sevilla nu så gör de en CD-skiva, en produktion för turistinformation. Och det fungerar så här. Fördelen med det här det är ju naturligtvis att man kan ha många språk. Man kan i teorin ha 16 språk. I praktiken kanske 5-6 språk. Det här var första skivan som lanserades. Den kom 89 då. Och alltså, då kan man ha en pekskärm eller något annat sätt att ta fram information. Då tänkte jag visa hur det kan fungera när man har flera språk. Och då sätter jag bara på ett bildband om Gran Canaria. Då. Så här. Hur kan det alltså? Ska vi höra vad som sägs. På Epcot Center för flera år sedan så såg jag såna här skärmar. Där gick man och satt på pekfingret. Och touchskärmar, och sen har vi också. Ja. Jag har också varit där och tittat. Det The Canary Islands are also titta nu, ska ni få se något ganska unikt. Vad händer här? Jag trycker där.
Through the centuries, the Canary Islands have been given many names, since they are perhaps amongst the most beautiful places in the world. Where else does one have... En sus paseos a pie y coche por las islas, se sentirá impresionado by the perfume of the blooms of different sorts of trees, plants and flowers. In the course of time, some varieties of these native plants have increased, so that the Canary Islands can now count some 1500. Och man kan lagra väldigt stora mängder bilder. Man kan också visa en varför skojskult om man visar vilken bildkvalitet det blir. När man lagrar bilder av den här kvaliteten så är det jättemånga, tusentals bilder. Jag kan säga att det var faktiskt fantasin som sätter begränsningar. Vi kan visa också, det kommer alltså video nu då till senare i år så att man har alltså bra videokvalitet. Jag kan visa ett exempel, den här amerikansk, då måste jag ha tryckt att ha den här bak. Det är en informationsskiva om USA då, som har lite gammal då, några år på nacken. Men den beskriver då de olika staterna. Så. Och det var en motsvarande vi tänkte göra om Norrland då. Om vi får... Hela Norrland? Eller nej, bara inlandet. Nej, det är området som de 6 kommunerna i Västerbotten, 21 kommunerna. Ja. Men då tänkte vi ha kanske typ Estrange med rennäringen, samerna och kanske också en del av naturen. Och att man kunde ha en karta. Turistrådet stödjer det här. De har varit här i den här lokalen och de stödjer den här helt och fullt. Att vi skulle kunna få hjälp med deras material också i det där. Vi skulle kunna se på staterna så här. Man kan alltså välja då att ta fram en karta över hela USA. Så. Och sen har ni något intresse av något speciellt? Kalifornien. Ja, vi tar Dallas. Dallas. Ja, jag kan se Texas. Då kan man alltså välja typ information om liksom landet då. Du kan ju bara se hur det ser ut här. Kan man ha svensk stat? Minnesota? Ja. Det där är fett. Nu ska vi se om jag kan backa den här. Det går alltså att titta på typ fakta. Eller sätta igång film och så. Men så kan man också få typ ett litet bildspel eller en presentation. Texas. The Lone Star State. Som jag ser den så skulle det här vara ett jättebra sätt att independent nation. Sprida information om Norrland billigt. Det här är billigare än en färgbroschyr. Det skulle kunna visas på typ beskickningar och turistcentra i Europa. Man skulle kunna göra det på flera språk. In oil and det är lätt att kopiera så man kan få använda den sen. Ja visst, det fiffiga med det här, man gör ju den här inte en gång för alla, va? Så man gör en videofilm till exempel. Den videofilm gör man ju och sällan redigerar man om den. Men här har man allting i datorn. Så vill man byta ut en videosekvens eller byta ut ett namn eller en bild så klipper man bara bort det och sen så gör man ur skiv. Så från, vi hoppas från maj, juni att vi ska ha komplett utrustning för att producera. Och då är vi egentligen andra stället i Sverige som har det. Det här är naturligtvis någonting som man kan sälja som en information på vissa kanaler, tv-kanaler också. Ja, det här anpassas ju lite grann till tv-standard och sådana saker. Ja. Men jag tror man främst ska se det här som ett billigt sätt att distribuera typiskt i sån här som en diskett. Man skickar den på posten, den väger 16 gram, man skickar den. Och man kan uppdatera, den här står det till exempel första kvartalet 1993 till olika centra. Det där vi har alltså skissat i våra ansökan att vi tänkte ha då typ visa då olika, i en sån här större produktion, att man ska visa olika skidorter, hur det ser ut och vad det finns för faciliteter. Kan man frysa bilden ibland och plocka in en informatör om man vill? Ja, det är det som är poängen. Mm. Att jag hela tiden fryser jag den här när jag vill. Det är det som kallas då interaktivitet, att jag hela tiden styr vilken takt jag ska höra. Så på så vis är det ju ett helt nytt medium. Och helt annorlunda än videon, för många kopplar ihop den med video, men det tycker jag är väldigt fel, för att det här är, det upplevs mycket annorlunda än video.